Vi gör inte det, tack. Vad händer? Men du ska veta att det här är ambassadörskapet. Nu är ni tre. Vi har en hel första kedja. Du har fått sällskap av Fredrik Olofsson, som jag skulle prata lite med dig också. Och sen så är Fredrik Stenman också med. Men han har varit med via stillbild och någon överföring via telefon också. Vill du säga någonting om mycket det är lite mellan dem och Köping och så, eller? Köping och Arvågen numera. Du vet, vi har en union här nu. Du har bott för länge på andra kanten. Vi har samverkar ju vi väldigt mycket Köping av oss som kör. Vi känner oss lite definitivt, eller hur Lisbeth? Ja, ja. Vi har kommunalrådet här också. Vad händer? Vad är det du gör för någonting? Du har hört det bättre om jag pratar med mobiltelefonen, eller? Ja, det är det. Ja. Ja, vad kul. Precis. Du trodde du hade... Vad hette det där? Den där enda lösa? Nej, jag har ska få prata med Fredrik Olofsson här. Västermännadals ambassadör nummer två. Vi hörs. Har det gått, Filip? Nu får du prata med Fredrik här. Filip och Fredrik, eller? Hej Filip, Fredrik. Jag har kopplat ut landet, så det är ingen annan som hör. Jag vill bara ha liksom en kort uppdatering vad gäller det här ambassadörskapet. Schysst. Jag känner mig välkommen i familjen. Ska vi ringa till någon?